I den här uppgiften så ska jag lösa de här fyra ekvationerna. Och jag börjar med A och ser här att jag har två stycken x i kvadrat. Jag tar och löser ut den här parentesen så får jag fyra stycken x kvadrat. Sedan så tar jag och flyttar över 15 i kvadrat på andra sidan. Så jag skriver lika med så jag får 17 i kvadrat minus 15 i kvadrat. 17 i kvadrat minus 15 i kvadrat, det är detsamma som 64. Så jag får alltså att 4 stycken x i kvadrat är lika med 64. Jag dividerar här med 4. Så då får jag att x i kvadrat är detsamma som 16. Sådär. Och sedan så tar jag roten ur på båda sidor. Så då får jag att x är lika med plus eller minus 4. Så jag får två lösningar. Så jag får x1 är lika med 4. Och x2 är lika med minus 4. Det finns ett annat sätt att lösa den här. Och jag tänkte jag ska ta och skriva upp det. 2x i kvadrat plus 15 i kvadrat lika med 17 i kvadrat. Sådär. Det jag gör här är att första steget är på samma sätt. Jag tar 2x i kvadrat är lika med 17 i kvadrat minus 15 i kvadrat som är 64. Sen tar jag roten ur i det här läget. Så får jag två stycken x är lika med plus eller minus 8. Så jag har alltså att 2x är lika med plus 8. Och jag får att 2x är lika med minus 8. Och det betyder att x är lika med 4. Eller att x är lika med minus 4. Så jag kan välja vilken väg jag vill gå. I B-uppgiften så tar jag och sätter över båda termerna på den ena sidan och jag väljer att sätta över det på högersidan. Så då får jag ingenting kvar på vänstersidan. Så 0 är lika med x i kvadrat minus x. Sedan väljer jag att faktorisera ut ett x. Så då får jag att 0 är lika med x, parentes, då har jag ett x kvar här. Och faktorisera ut ett x så har jag bara ettan kvar här i den andra termen, sådär. Och det här blir ju 0 när antingen den här första blir 0, x:et blir 0, eller när parentesen blir 0. Så om x är lika med 0 så blir hela det här uttrycket 0. Eller om x är lika med 1, för då blir den här 0, det som är i parentesen, 1 minus 1 blir 0. Så här har jag mina lösningar i B. I C-uppgiften så tar jag och flyttar över den här x upphöjt till 2-termen till vänstersidan. Och här har jag ju 3 stycken x upphöjt till 2. Och flyttar över på andra sidan blir den här negativ så att jag får 2 stycken x i kvadrat här. 2 stycken x i kvadrat är lika med 3. Sedan tar jag och dividerar med 2 på båda sidor. Så får jag x i kvadrat är lika med 3 halva. Och sedan tar jag roten ur. Så då får jag att x är lika med roten ur 3 halva. Och det kan vara antingen plus eller minus. Så x1 är lika med roten ur 3 halva. Och x2 är lika med minus roten ur 3 halva. Sedan tittar jag på den sista uppgiften, det är uppgiften. Det här ska bli 0. Då är det ju så att då måste ju antingen den här 5x bli 0. Så den här visar att x ska vara lika med 0. En annan möjlighet det är ju när 4x minus 6 är lika med 0. Så jag vet den ena lösningen, det är när x är lika med 0. Så nu studerar jag när 4x minus 6 blir lika med 0. Så jag sätter 4x minus 6 är lika med 0. Jag tar och flyttar över 6:an på andra sidan.
Så då får jag 4 stycken x är lika med 6. Och så sen dividerar jag båda sidor med 4 så jag får att x är lika med 6 fjärdedelar som är lika med 3 halva. Så i det här, i D-uppgiften, så kan alltså x vara lika med 0. Det kallar jag mitt x1. Eller så får jag ett x2-värde. Och det är när x är lika med 3 halva. Så där har jag mina två lösningar för det.